God morgon och hjärtligt välkomna till Grötrapport, avsnitt 16 här i säsong GC. Jag heter Hjalmar Nordén och jag har choklad på kinden. Riktigt regnigt och ruskigt är här idag. Kolla här! Check it out! Kolla ett hus! Och där nere, det är det marken. Det är så extremt dåligt väder idag så att jag vill bara sitta inne. Och jag har satt på luftkonditioneringen på mycket varm. Så att vi ska sitta här och mysa till oss. Och så ska jag lyssna på det nya materialet vi har fått för den kommande showen. Idag är jag ledig men imorgon ska jag sjunga och då ska jag kunna lite grejer. Och det kommer bli nice. Jag firar min extra så här ledighet med att äta pannkakor på morgonen. Så jävla gott. Jag tog pannkakor och lade på massa skitgoda frukter på dem. Typ ananas och apelsin. Och... och kiwi! Och kiwi. Ananas, apelsin och kiwi. Och så tog jag lite choklad på. Åh, det var nice. Och sen så kunde jag inte behärska mig. Så jag åt choklad på kinden. Och lite överallt. För jag förstår att de sa till mig att jag hade choklad överallt. Men det syns kanske inte för det i polisongen. Men skitsamma. Det är därför man äter choklad. För man vill bli kladdig liksom. Så idag blir det ju verkligen bara chilla sitta inne idag. Jag kommer att sitta så här. Okej. Okay. Se hur mycket choklad jag kan få in i håret. Och sen ska det bara stå ut så här. Och så jag bara... Nu är jag en sån här jävla hund igen. Cocker spaniel. Så att mina vänner, papillon är jag. Jag är mycket mer en papillon än en cocker spaniel. Shit, det har jag inte tänkt på. Jag är en papillonhund. Nej, fy fan, ingen jävla hund. Jag är ju kattdjur. Ja. Nu går vi om det här tramset. Inget mer sånt. Det blir soft idag. Det är till och med tal om Disney-stund. Mm. En grabb här, Sebastian, han har Disney. Mycket Disney. Så vi kan också sitta här och softa och kolla på det. Det blir grymt. Så blir det Starcraft. Starcraft! Hej då! Det är imorgon bitti.